Det är få saker här i livet som kan mäta sig med lyckan av att få se sina barn utvecklas. Nu delar Sanna Nilsen med sig av sin glädje efter en stor milstolpe med sonen. Att få välkomna ett barn till världen är helt klart fantastiskt. Redan från första stund är ofta kärleken till de små liven enorm och allt man vill är att de ska växa upp så tryggt och kärleksfullt som möjligt. När Sanna Nilsen och Joakim Ramsel blev föräldrar 2021 till sonen Gibson var glädjen stor. Nu har han hunnit växa till sig lite, något som Sanna berättat i en intervju med Hemmets Journal känns underbart. Jag vill bara ha mer och mer av Gibson. Det känns lite vemodigt att bebistiden är över. Samtidigt känner jag mig nyfiken på hans personlighet och vem han kommer bli, säger hon till enligt Expressen. I samband med hans födelsedag delade hon även med sig av en liten kärleksförklaring till pojken. De bästa och mest omtumlande år jag varit med om i mitt liv. Han är verkligen allt jag kunde drömma om. Han ger mig också trötta ögon och jag sliter mitt hår ibland när känslorna hos vårt hjärta blir stora och överväldigande och man inte alltid vet hur man ska navigera. Men så tacksam jag är för varje dag med Gibson. Att vi får följa honom i alla hans steg. Att vi får vara hans mamma och hans pappa. Att vi får vara de han vill hänga med mest. Att vi får vara de han vill gråta ut hos, skratta med och busa med, skrev Sanna på sin Instagram då. Nu delar artisten med sig av en annan milstolpe på sin Instagram. Gibson har nämligen fått en springcykel, något som verkar vara till stor glädje för både henne och pojken. Kolla mamma, jag cyklar, så roligt. Det sa Gibson för en stund sedan efter det stora glädjehoppet över att han fått en springcykel. Vi har sprungit och cyklat hela kvällen och jag minns genast tillbaka till min egen barndom då vi ofta tog cykeln på äventyr med mamma och pappa, skriver hon med ett rött hjärta på sin story.